Då har vi årets vinnare 2013 av det stora designpriset som är Hestra. Får man be representanterna för Hestra komma fram här? En stor ära. Det var lite otippat tyckte jag i och med att vi jobbar med textil och i ett sånt här sammanhang. Men det är alltid roligt att få erkännande för det man gör och det är jätteroligt. Ett gediget arbete där vi har lagt ner mycket tid bakom och fokuserat på våra produkter som vi verkligen älskar och arbetar med. Årets görarbete har varit som görarbetet brukar vara, väldigt, väldigt komplicerat och väldigt, väldigt svårt. Och det som är riktigt roligt är att kvaliteten och antalet som dyker upp och nomineras blir mer och mer. Vi är här idag för att vi fick äran då att vara med i det här sammanhanget förra året som en av finalisterna i Stora Designpriset. Design is the language of emotions. Och det blir ju viktigare och viktigare idag att vi vill förknippas med saker som faktiskt tilltalar oss på fler nivåer än bara funktion. Jag kommer alltså från ett företag som heter Memoto och vi gör en liten mini-digital kamera som tar ögonblicksbilder av sig själv. Så fort man har satt den på sig så tar den bilder var 30 sekund. Så då har vi kommit fram till den här trafikskylten som är nu då för 10:e gången i ordningen. Jag heter Erika Lagerbjelke. Jag är professor i design på Linnéuniversitetet i Kalmar Växjö, industridesigner. Och jag sitter med i designprisjuryn som representant för föreningen Svensk Form. Wow! Jag ville visa vad man gör i det här området, alltså som är ett område, industriområde. I mitt arbete så är det alltid roligare att utgå från människan och sätta människan i centrum. Så jag valde att göra det i det här också, istället för huset. Design är inte bara lustiga stolar och vackert glas eller saker som inte går att använda, utan det är nytta och nöje. Tack så hemskt mycket, Erika. Tack så mycket för all din hjälp.